Oh, this one seems so good though. Som du gitt när Fedden är, tror jag faktiskt. Fedden står väldigt bra. Jag tror då Fedden är jävla uppe faktiskt. Mm. Var det ser ut, jag tycker att det är damage när du landar på de här tingarna, det är massor. Ja, och du generator för väl. Fuck dig! Fuck dig! Wait, what? Burn the enemy that defeated you. Oh life, lol rip. Vänt, vad? Vänt, kan du burna? Du burna alla kortan dine! Du burna alla kortan dine! Wow. Var eneste oh en! God, good job! Oh, goodbye kort! Åh, oh, det var fint att se dem igen. Tack, why? Jag läste och jag kände inte hur du gjorde det. Dejlig, åh. Åh. Jag quittade faktiskt, sen är det här. Åh, jeez. Och så missade jag ett liv för det, åh. Ja. Två. Åh, jag fick fortsatt Simmerings feather. Tack, bara vänt igen oss för den här katten. Jag är det här. Okej. Why? Du må det, dog. Jag gjorde en fail. Du gjorde en fail. Shit happens. Jag är det här.